står här med matchens big efter matchen Huddinge-Visby. Du får gärna presentera dig. Jimmy Ahnelöf, Huddinge Hockey. Just det, bäst på plan i mina ögon. Vad tror du som gjorde det? Nej, ni flöt på rätt bra idag. Ja. Som underlätt om man gör lite poäng också. Ja. Vad gjorde du? Ett plus ett? Ett plus ett. Ja. Plus lite dumma utvisningar, men det är sånt som hör till. Då stryker vi. Du, vad säger du om matchen? Nej, vi börjar, de börjar mycket bättre än oss tycker jag. Men det är ofta, vi brukar börja dåligt, men sen ju längre matchen går så tar vi över totalt. Sen i slutet tycker jag inte de har någonting förutom att de åker runt och gör lite dumheter. Ja, ja, men det var en riktig publikmatch och som sagt, jag tar gärna dina stats. Är du en Huddinge-kille från början eller? Ja, jag kom till Huddinge när jag var 11-12 år sedan, det kan man väl säga. Men moderklubben va? Flemingsberg. Ja, ja. Ja, men det var jättekul att se dig hörru. Om du fortsätter sådär så kanske det blir playoff. Låter kanon. Ja, vi hörs då. Jättebra. Hej.